Hansson prövar även han en trea. Jajamensan, de hissar hejvilt här och det här måste vara jättejobbigt för Södertälje. Spires retur till Lindström. Attackerar mot Gerke. Gör två poäng och får en bonuskast. Långt i matchen i alla fall. Har gjort ett avsevärt bättre pointguardjobb än vad våran profil Nickardinen har gjort. Här kommer Hansson dessutom, gör en jättebra katt. Lurar Lindström och lägger in två poäng. Lindström. Letar man efter Bisaccia igen. Den här gången har Lundqvist på sig. Spinner. Fin passning till Adam Ramstedt. 10 sekunder på klockan. Han prövar en riktigt lång bomb och där är nionde returen. Jan Pöjdet, upp ett skott för Niklas Larsson. Här vilar inga ledsamheter. Palmblad vänder och trixar med Will Paul som inte hinner med. Och Martin Palmblad gör det där fantastiskt fint. William Walker. Trea igen. Det här som är så oerhört jobbigt för motståndarna. Palmblad, långt ifrån igen för Södertälje. Hilo utnyttjar Södertälje genom Bisaccia. Dräller med bollen och nickar in en, ser till att Jämtland får en stil. Här kommer Niklas Larsson, stannar 73. Blir en trea också. Mot Lundqvist som får fortsätta med fyra foul. Lundqvist nu på Aaron Andersson. Spires prövar en trea. Och det är väl inte riktigt det som är grejen för Södertälje. Spires ska skjuta trea. Men oj, sån viktig poäng. Södertälje aggressiva. Andersson, Gustav Hansson. Vad gör han? Han skjuter i den. Jajamensan! Gustav Hansson! Gustav Hansson! Varför spelar han inte mer? Lindström lång trea över Pöjdet. Han sätter! Södertälje ledning med tre poäng igen. Hansson. Will Paul prövar en trea med en gång. Jajamensan, sätter den också. Vilken match vi har. Vi har 15 sekunder på skottklockan. 14. Bra lobbpass in till Nick Spires. Där hade vi det här bytet igen. Will Paul. Hansson till Niklas Larsson som inte tvekar. Han hänger den där trean. En viktigt anfall för Södertälje. Palmblad väldigt nära stegfel. Bisaccia till Spires och här kommer det där alley-oop-spelet för första gången. Byter man. Gustav Hansson, vad gör han? Anita Walker som tar en lång trea. Vad gör han? Sätter den! William Walker! 31 poäng från honom nu. 6,5 kvar. Jämtland kommer givetvis inte faula. Kan släppa det här skottet från Martin Palmblad som sätter det. Med 0,6 sekunder kvar. Och Nick Spires faular på Ydets andra försök. Missar det också. Ramstedt tar retur, hinner inte skjuta. Och Jämtland Basket vinner. En riktigt trevlig baskettillställning med 103 mot 100 efter två förlängningar.